1973 kliver den här mannen in på den ryska ambassaden i Libanons huvudstad Beirut med militära dokument rörande Sveriges allra hemligaste och känsligaste uppgifter. Det ska bli början på ett flera år långt spioneri för Sovjetunionens räkning. Ett spioneri som totalt ska genom 68 000 kronor. De flesta får ingenting betalt alls, de som jobbar för ryssarna. De får vara glada att de får vara med i kollektivet, så att säga. De flesta är ju politiskt styrda. Under andra världskriget har USA och Sovjetunionen gemensamt stridit mot Nazi-Tyskland. Men när kriget har slut 1945 och Tyskland är besegrat finns ingenting längre kvar som förenar de båda länderna. Meningarna går isär om hur det nya Tyskland ska byggas upp. Och medan britter och amerikanare gör gemensam sak flyttar det kommunistiska Sovjetunionen fram sina gränser i Östeuropa. En ny tid av oroligheter inleds i världen. Det kalla kriget mellan öst och väst, där två tidigare allierade, nu blivit bittra fiender. Warszawapakten och NATO delar världen i två läger. På NATO-sidan står USA tillsammans med länder som Frankrike, Storbritannien och Kanada. Och som motvikt bildas Warszawapakten 1955, med Sovjetunionen i spetsen, tillsammans med bland andra Polen, Tjeckoslovakien och Rumänien. Tyskland är numera uppdelat i öst- och västtyskland. Och 1961 byggs Berlinmuren, som ska bli en stark symbol för Europas delning under det kalla kriget. Men mitt emellan stormaktsblocken ligger också ett alliansfritt land som i allra högsta grad ska komma att påverkas av det spända läge som råder. Vad är då Sveriges och Nordens roll i stormaktsstrategin? Det sovjetiska luftförsvaret, dess främre mot väst framskjutna gräns, går nu här. Beträffande vårt lands betydelse i det här sammanhanget så får det ses som en enhet och inte isolerat. Utan ingår... Jag vet att jag hade... så långt som att jag ibland drömde om att det kom ett anfall. Högsta stridsberedskap intas vid kustartilleriet. Och under mina förberedelser här nere och då genomförande av de krigsövningar vi hade. Salva. Så hade jag inte svårt att sätta mig in i hur det skulle kunna se ut om det vore en verklig B-styrka så att säga som skulle komma över havet. Men det var ett reellt hot vi hade och vi värjde oss mot det genom att försöka bygga ett försvar som skulle vara så starkt att det avskräckte från angrepp. Det skulle vara för dyrt och ta för lång tid. Om ett krig kommer, då blir det numera totalt i den meningen att hela samhället drabbas. Vi var utsatta, vi förstod att vi var det och vi upptäckte att vi var utsatta för noggrann planläggning från särskilt Sovjetunionens sida. Sverige förde utåt en neutralitetspolitik som innebar att landet skulle förhålla sig neutralt mellan blocken i händelse av krig. En politik som ställde krav på att Sveriges försvar var tillräckligt starkt för att kunna stå emot ett angrepp och upprätthålla landets oberoende. Under 50-talet var det svenska flygvapnet ett av de fyra största i världen och den svenska kusten utgjorde med sina bergrum och försvarsanläggningar skyddet mot öst. Men det faktum att Sverige inte officiellt tog ställning i konflikten skulle också skapa misstänksamhet hos kalla krigets aktörer och ett behov av att ta reda på vad Sveriges lojaliteter egentligen låg. Det var ju så att i det kalla kriget då, så var det ju nödvändigt för Sovjet, eftersom de hade liksom öppna möjligheter att gå vidare. Men då måste de, som jag ser det, de måste ur sovjetisk synpunkt skaffa sig informationer, underlag för vad de skulle ge sig in i. Och därför så är ur sovjetisk synpunkt spionage mot Sverige berättigat. Men det är inte berättat för svensk synpunkt. Det var vår strategi att kartlägga det, men som litet land väljer man inte spelreglerna. Det här var frågan om en konfrontation mellan öst och väst. Man söker ju få konfrontationerna på ett neutralt område. Man ska inte vara på direkt fientligt område. Och därför så är själva Sverige på en sida och Österrike på andra sidan. De är de naturliga punkterna i Europa för sån här verksamhet. Personer inom försvarsindustrin och på känsliga befattningar inom militären och myndigheterna var högintressanta mål för Sovjetunionens underrättelsefolk. I Sverige opererade agenter under diplomatisk täckmantel från både den militära underrättelsetjänsten GRU och den civila KGB.
med uppdrag att värva svenskar som hade tillgång till hemliga och känsliga uppgifter. Och det var det svenska kontraspionaget, Säpo, som skulle se till att värvningsförsöken inte lyckades. På samma sätt så närmade sig också då svenska ambassadtjänsteman som var i öststaterna, särskilt i Moskva. Och där har vi ju fastslagna exempel på att värvningar har skett. Ett par dagar efter midsommar exploderade årets stora svenska nyhet. Flygöversten Stig Wennerström har erkänt spioneri mot Sverige för Sovjets räkning under 15 år mot betalning. Jag körde roll vid 18 på den tiden, 63. Då hade vi vår uppställningsplats när vi skulle börja passen nedanför Säpos hus där Wennerström satt. Så vi kunde se honom i fönstret, se konturen av honom. Men vi vid radiopolisen, vi hade ingenting mot Wennerström. Så, fan, det är bara politik, vad ska man plåga den där gamla gubben för? Hade det varit en seriemördare eller någon annan sak, men spion, det kunde vi inte ta på. Det begrepp oss inte på. Och sen försökte han begå självmord och det blev ännu argare. Och vi var ett par oljebilar som fick uppdrag att åka till Södersjukhuset. Och avlösa vakterna där som satt Säpo och var där också. Och då kom jag och pratade med honom. Jag var med och pratade med honom faktiskt. Och då sa vi, kom med nu så sticker vi, så jag alltså. Men han sa, ja, han liksom tvekade lite där. Det var bara skoj, va. Men jag tror det låg mycket allvar bakom i alla fall. För mina kollegor, de tyckte likadant. Och att jag tyckte så, det vet jag inte varför. Kanske det ligger i blodet. Idag känner vi alla, helt naturligt, en stark moralisk indignation över landsförräderiet. Varje land vill ju veta vad som försiggår på bakgården, så att säga. Det är straffbart och en stat inte har en underrättelsetjänst som fungerar. Krig kan ju uppstå av misstag, va? Så att jag anser att alla agenter bidrar till freden, konstigt nog. Det skulle inte dröja länge innan Stig Bergling på nytt fick anledning att fundera över spioneribrottet och konsekvenserna av det. Efter att ha arbetat som vanlig polis i 10 år sökte han sig 1969 vidare inom kåren och kom snart till den hemliga delen, säkerhetspolisen. Här placerades han på den rotel som bedrev kontraspionage mot Sovjetunionens agenter i Sverige. Men jag hade tänkt mig någonting mer spännande än att sitta i en lägenhet och titta på folk som går ut och in i en port. Om man någon gång hittar något att följa efter, då är det halvhjärtat bara. Jag brann av iver och gör någonting alltså. Det är därför jag vill åka ensam. Då ansågs jag som okamratlig, för jag ville inte prata om barnblöjor och sånt där. De höll på mig hela tiden. Det blev jag galen på. Så att det var negativt. Ja, det är från början till slut en sorglig historia, mest för honom. Jag var på mitt rum och min sekreterare Gunnar Bengtsson ringde på och sa att en besökare, en som heter Bergling, som vill komma in. Ja, jag släpp in. Han kom till dörren och klampade i med ställningssteg och honör. Jag tänkte, kommer han från säkerhetstjänsten? Det var helt främmande med en sån attityd. Och det där ätsade hans namn fast med på en gång alltså. Om man kommer in där i jeans och polotröja och sånt där, och okammat hår, då skulle jag respektera honom. Men inte när han kommer uppsträckt och med alla ordnar och sånt där, vad det är. Det stämmer inte. Inte i min bok. Och det inträffade sen saker som bekräftade att jag hade känt lukten av någonting som var tokigt. 1971 var Bergling tjänstledig från Säpo och började arbeta på Försvarsstabens säkerhetsavdelning, FST Säk. I sin nya roll som förbindelseman mellan Säpo och Försvarsstaben deltog han i arbetet att kartlägga ryska diplomaters aktivitet i Sverige. Men det var också här, på FST Säk, som Stig Berglings liv och karriär skulle ta en helt ny vändning. Oj, oj, oj. Och där hade vi Sveriges hemligaste papper. Det var dubbel ram, det var det allra hemligaste, trodde man. Det fanns något som var grönstämplat också. Och det var jag behörig att ta del av också. Det var ingen kontroll alls. Och fotostatkopieringsapparaterna, de var inte numrerade ens. Det var inget räkneverk på dem. I vilket fall inte som fungerade. Så man kunde ta en hel perm full med kopier om man vill. Så att det var väldigt slappt. Och det gjorde väl att man tyckte illa om det så småningom. Om jag var inte redan speciellt på ibland så var det ingenting mot vad jag gjorde på FST Säk. Jag tyckte om det militära och sådär. Men här var det tydligen någon sorts bakgård. Där folk som de inte kunde ha ute på staberna och visa upp, de satt där och plockade med sina papper.
Och dessvärre så var de avvågade till polisen också, för de var ju avundsjuka att de inte hade hand om kontraspionaget. Och där satt jag och fick ett klisskott för 20 års frustreringar, frustrationer. Sen kom jag hem på semester och då var chefen jättesur och då hade han fått en anledning att jag skulle sluta då, så att säga. För han gillade inte mig något vidare, eftersom jag såg min uppfattning ibland om hur det fungerar. Så då sa han det att du får nog gå tillbaka till polisen när du kommer tillbaka. Och det hade jag egentligen inte emot, men han var så dum så jag tänkte att jag tog den där pärmen som for a rainy day. Va? Det kan vara bra att ha, för att jag tog det som en liten hem då. För han måste stödja den här chefen. Jag hade inga planer alls. Jag bara lade mitt kassafack på Enskilda banken och Handelsbanken på Erik Thalbergsgatan i Stockholm. Där fick den ligga ett tag. Till the rainy day. Den kom så småningom. Stig Bergling arbetade inte bara på Säpo och försvarsstaben. Parallellt med jobbet hemma i Sverige tjänstgjorde han i flera omgångar i olika FN-bataljoner runt om i världen. Redan 1968 stationerades han på Cypern och i november 1972 kom han till Mellanöstern. Ja, det var ju hektiskt. Det var 50 mil från Jerusalem när vi åkte genom öknen. Så man höll på för värmeslag. Det var 55 grader i skuggan över Sinaiöknen, vid Suezkanalen. Men det tyckte jag trivdes med det där och fick ökensjukan som alla fick. Man måste tillbaka igen. Och är man tillbaka så njuter man i fulla drag. Det var något som hände i huvudet på honom. För mig har det här varit en dramatisk bit i livet. Det är inte alla som bryter brödet med Sveriges största förenare. Bo Lindebert var precis som Stig Bergling polis hemma i Sverige. Och även han skulle så småningom göra FN-tjänst i Mellanöstern. Men hans första möte med Bergling ägde rum redan på Cypern i slutet på 60-talet. Det skedde upp i en by som hette Chatos. Då satt han ute på gårdsplanen på en stol och rökte cigarr och med en filkepp på huvudet och pekade i alla möjliga riktningar. Jag tänkte, fan, den här killen, han lever ju i en annan värld alltså. Han bugade och slog ihop krackarna så det small om det mot överordnade. Människor av samma grad, löjtnant, det kunde han väl tänka sig att diskutera med. Medan alla med lägre grad, det var ingenting för honom. Då började jag undra ännu mer vad det här var för en kille egentligen. Men det förstod jag ju så småningom. FNs uppgift på Cypern var att försöka förhindra den pågående konflikten mellan grek- och turkcyprioterna i landet. Det var ett krävande uppdrag i en miljö där representanter från världens alla hörn samlades. Där fanns ju diplomater och kunskapare både från väst och öst. Bergling höll sig framme för att vara med och knyta kontakter. Ja, det var han väldigt bra på. Jag var ju MP-chef så jag hade ju fritt. Jag kunde gå var som helst. Jag hade egen villa också, MP, utanför stan. Och ingen hade med oss att göra. Det var jag som regerade. Man fick ju vara lite aktsam för vad man sa. Det var ju människor som var trevliga och bjöd på ett glas om man satt på en restaurang och snackade lite alldagligt. Efter en tid så kom det vissa frågor. Och efter några månader, då, när vi närmade oss slutet av den här bataljonen, då skrev jag till Säkerhetspolisen i Sverige. Skrev ner vad jag, mitt intryck av den här mannen. Han hade ett beteende som avvek så diametralt mot vad man förväntar sig av en svensk officer. Och även en civilpolisman. Jag måste säga att jag har varken förr eller senare skrivit ett sånt papper. Men jag ångrar inte att jag gjorde det då. Det var ingenting som man satt upp i någon glasram på väggen för att visa att titta vad människor skriver. 10 år senare, i slutet på 70-talet, skulle Bo Lindebert åter få anledning att minnas sin rapport. 1972 placerades Stig Bergling som FN-observatör i Mellanöstern. Först i Israel, året därpå i Libanon. På den sovjetiska ambassaden i huvudstaden Beirut arbetade vid den här tiden den ryska militärattachén och GRU-officeren Alexander Nikiforov. Jag skulle åka bil tillsammans med min dåvarande flickvän då från Beirut till Stockholm. Jag räknade ut att det kommer att kosta lite för mycket pengar. För de var ganska dyr i drift. Jag hade hört talas om att de var en väldigt trevlig rysk militärattaché i Beirut. Så småningom så fick jag kontakt med honom på ambassaden.
Först trodde jag att han var engelsman, för han såg ut så. Pratade bra engelska. Han hade varit militärattaché i Washington också. Ihop med Wennerström förresten. Ja, jag diskuterade med honom vad jag kunde göra för nytta då. Han sa att de betalade bra för informationen. Och då dammade jag den där pärmen. Handlingen som Bergling hade tagit med sig från FST Säk året innan var en kopia av den så kallade FO-koden. Den topphemliga förteckningen över Sveriges alla försvarsanläggningar, kustartilleribefästningar och mobiliseringsförråd. Sen tiden på försvarsstaben hade den legat och väntat i bankfacket hemma i Sverige. Då sa jag, jag har några handlingar hemma, så jag. Då beskrev jag vad det var. Och hämta dem, då sa. I november 1973 bytte Bergling tjänstgöringspass i Libanon med en belgisk major för att resa till Stockholm. Och då gick jag och hämtade den där i banken och det gick bra. Sen tog jag en taxi till Arlanda. Det gick också bra. Sen kom jag till passkontrollen. Där var det säkerhetskontroll. Vi hade i stort sett bara pärmen och några ölflaskor eller någonting i portföljen. Jag skulle in i den där kameran, eller röntgen har de visst. Jaha, då kom det ut på andra sidan och det stod en tjej i uniform och massa blanka knappar. Och jag kände mig väldigt liten. Och då öppnade hon portföljen och tog hon upp pärmen. Äsch, det är bara papper, det är ingenting att ha som ska stå ner i portföljen. Som tur var så såg hon inte de röda stämplarna på sidorna. I Budapest var det ändå värre. Där läste de faktiskt papperna, men hon kunde ju inte svenska. Vad då hemligt, vad då? Det visste hon inte vad det betydde. Så småningom kom jag tillbaka till Beirut då och tog kontakt med ryska militärattachén då. Tänkte att det här blev bra, för det här skulle inte vara något mer nu, trodde jag. Då skulle det skrivas på ett kvitto att jag hade mottagit den summan för informationen till ryska säkerhetstjänsten. Då. Men det är det klassiska, det står ju alla agentromaner och klass, att om man väl gjort en grej så är det kört sen. Om man inte gör som de säger så kommer det där kvittot fram på ett eller annat vis. En fotostat kopia alltså. Så att karriären började som spion då i Beirut. 1973 var jag. Stig Bergling stannade ett år till nere i Mellanöstern. Men Berglings ryske kontaktman Alexander Nikiforov insåg snart att som nyvärvad sovjetisk agent kunde Bergling göra mer nytta hemma i Sverige. Och i januari 1975 var han tillbaka på Säpo. Nå, vad vill du fortsätta tjänstgöra då? Ja, det var en polisintendent där. Ja, det är väl lika bra att du fortsätter med rysroten. Du känner ju till det sedan gammalt. Det var min ledighet då som det hände. Och då så korrekt, naturligt, så fick jag tillbaka den roten där han hade varit. Vilket var den så kallade rysroten. Och det var ju som mecka för en agent naturligtvis. Det var inte klokt. Fortsättningsvis fick jag uppdrag att kolla vad de gjorde för fel. Ryska underrättelsemän. De gjorde många fel. Och det rapporterade jag till Moskva. Då blev de hemkallade och blev av med sitt jobb och hit och dit. Det var ingenting mot Sverige direkt, så jag fick inte så dåligt samvete i alla fall. Men i längden var det jobbigt ändå. Det var väldigt ålderdomligt. Ryssarna körde på 50-talet. Om jag ville ha kontakt med dem, då fick jag skicka ett brev med osynlig skrift. Jag har som ett karbonpapper mellan de papperna man skulle skicka. Så skrev man på det översta och så skickade man det understa. Och då var det en viss lösning som skulle framkalla det där. Och tillbaks då så fick jag kortvågsmeddelanden per kortvågsradio. Jag hade en jättestor grundig satellit med hög antenn. Vägde den 10 kilo. Där hördes det kristallklart från Moskva. Men det var ju ålderomligt. Så jag var inte nöjd med det där riktigt. Så var det något viktigt åkte jag personligen själv istället. Jag åkte ofta upp i utsiktstornet, TV-tornet i Östberlin. Och det gick runt, restaurangen gick runt va, som en karusell. Och då var man i ljuset, det var Västberlin, det var tjusigt och bilar. Och så vred det på sig. Det blev mörkare och mörkare, till slut var det alldeles svart. En enstaka nästan som en ficklampa där nere. Och då tänkte jag, herregud, vad de här ska man jobba för? Det var inte i Moskva som Bergling fick sin spionutbildning, utan i Östtyskland, DDR. Som anställd på Säpo var det inte tillåtet att åka till öststaterna. Så resorna måste ske i största hemlighet. När man skulle hem igen då var det en himla procedur. Då skulle man gå in i en speciell dörr i närheten av Friedrichstrasse i DDR, Östberlin alltså. Och då hade man någon med sig från ryska konsulatet eller ambassaden. Så han gick tillsammans med mig då och så hade han något dokument med sig. Och så gick man in i en dörr upp. Och där inne stod fyra folkpoliser i uniform, Kalashnikov.
Då lade diplomaten fram pappret på ett bord. Då tittade de på det, så skrev de signatur. Sen gjorde de stram en dörr. Sen tryckte de på en knapp och upp för en dörr. Plötsligt var jag i Västberlin. Stod på plattformen till S-bahn. Och jag hade kommit ifrån, och ingen som vet. Kusligt. Men det var inte bara jobbet på Säpo som gav Stig Bergling möjlighet att spionera. Som svensk reservofficer tjänstgjorde han flera gånger i samband med olika krigsförbandsövningar runt om i Sverige. Och hösten 1975 placerades han vid det topphemliga kustartilleribatteriet OD i Oxelösund. Vid den här tiden en viktig del i det svenska kustförsvaret och skyddet mot den stora grannen i öst. Jag kände ingenting till om honom mer än att jag fick med som en adresslapp att han tjänstgjorde på Säpo och hade tjänstgjort på försvarsstabens säkerhetsenhet. Och det lät ju väldigt betryggande. Och det var en lättsam person som i och för sig var rätt så lätt att prata med, en glad och öppen, tyckte jag. Ibland kan man ha väldigt fel. Som hög stabsofficer, chef för sektion 2 i staben, så hade han tillgång till säkerhetsskåpet. Och där kunde han alltså ta ut en bit i taget, en handling här och en handling där. Han hade all tid i världen att kontrollera vad som fanns i där när han var vakthavande officer själv och var kvar här under en natt till exempel och planlägga en sån sak. Han var en förslagen person, målinriktad med det här skeva målet att stå en främmande makt till handa. För mig personligen så var det ju värre genom att jag hade haft honom här och hjälpt honom in i min egen organisation och försett honom med möjligheter att begå som den här brott. Ja, det är inte roligt. Det sätter stora här. Det gör det. Men det blev för mycket och jag liksom brann upp. Det var väl dåliga samveten någonstans. Och så spänningen då, när man höll på och skrev lite grann. När någon chef skulle komma in och säga, vad håller du på med? Man fick bara skriva små fusklappar med fragment. Va? Man känner det, nerverna, de gör sig påminta. Det liksom kryper i kroppen och man blir varm. Och ungefär som när man håller på att få influensa, känns det. Man blir som kokt på något vis. Men jag skötte i alla fall jobbet ensam. Och det gick så pass bra så att en dag så frågade man om jag inte ville ta över spaningsexpeditionen. Ja, jag visste inte vad jag skulle säga. Jag tänkte på konsekvenserna. Att här kommer man att veta för mycket. I mars 76 placeras Bergling vid spaningsexpeditionen på Säpo och får en unik inblick i de pågående projekten som går ut på att dels avslöja de ryska underrättelsemännen samt att värva egna informatörer hos ryssarna. Men i takt med att Bergling allt oftare kan varna sina ryska uppdragsgivare växer också misstankarna på Säpo om att något inte står rätt till. Det kom ju liksom slag i slag då i och med att jag tappade tre fall som jag skulle ha gått hem på. Om man tappar ett av dem, jag tappar alla tre, det är ingen tillfällighet. Och då kom det fram att det var en dubbelagent, en mullvad då på Säpo. Och då de satt igång med de här grupperna och letade rätt på vem det kunde vara. Och snart föll ögonen på mig. Så valde jag ut då ett par gubbar som skulle ordentligt följa upp Bergling. Jag gjorde så när det var känsliga ärenden. Men jag märkte Säpos spaningsbilar väldigt tidigt. Jag var lärare på Säpos spaningskurs en gång i tiden. Så jag tog ut bilarna, om det var på landsväg så tog jag ut dem på 2 kilometers håll ungefär. Men fastän klockorna ringde så fortsätter man i alla fall med det här. Det är det som är så egendomligt. Det säger alla som har varit någorlunda betydande spioner. Att man får det som ett gift i kroppen. Man kan inte skaka bort det. Tyvärr. Fast man borde göra det. Man borde lyssna på varningssignalerna med röda blinkljusen. Vid den här tiden har även den civila ryska underrättelsetjänsten KGB en mullvad högt upp i sin egen organisation. Oleg Gordievsky, som sedan några år tillbaka regelbundet försett väst med information. Via kontakter med sina militära kollegor vid GRU har han förstått att de har en agent placerad på Säpo i Sverige. Uppgifter som han vid sina regelbundna möten med brittiska MI6 kan delge väst. Och han såg allting som passerade. Och då kom det från Säpos samma central där satt jag. Så det var inte så svårt.
Bergling söker sig bort från Säpo. I november 1977 är det dags för ny FN-tjänstgöring igen. Den här gången i Egypten. Men på Säpo har man inte släppt misstankarna mot honom. Det avgörande var när jag fick material över hans kontakter med en identifierad GRU-tjänsteman i Mellanöstern. Då var loppet kört. Då var det vänta på rätt tid. Ja, jag kommer från Jordanien. Va? Där tänkte jag ordna lite resebyråverksamhet. Det var faktiskt sant. Men jag skulle åka hem till Sverige. Va? Det gick inte att flyga till Sverige från Jordanien då, just då. Så åkte jag till Israel. Då gjorde jag det som man kunde göra. Jag talade med mina vänner där nere. Så då kom vi till Ben Gurion Airport. Och så gick jag till passkontrollen i alla fall för att checka in till Köpenhamnsplanet. Och då stod en liten israelisk polis med kort. Så han sa, sir, there's something wrong with your passport. Men det betyder att det har gått åt helvete, alltså. Klartext. This way, please. Och det var en lång väg det. Det var gångar under flygplatsen och järndörrar och sopcontainers. Till slut kom vi till en ganska liten järndörr. Och då knackade hon på dörren och ekade hela huset. Fram kommer en kille, kraftig. Så tecknade han mot mig att gå fram till runt bord som stod där. Satt det redan fyra killar då. Och då sa han som hade öppnat presenterade sig som överste Mike då i Shin Bet. Israeliska kontraspionaget. Du är världens farligaste. Det var ju så att vi kunde inte gripa honom, för vårt material hade inte varit användbart i svensk domstol. Men jag informerade då att vederbörde skulle resa dit ner. Det var ett beslut där nere att ta fast honom. Och deras metoder är något annorlunda än våra, för att säga det minsta. Nu får du en timme på att bestämma vad du vill vara i fortsättningen. Antingen på Loddfängelset, där avrättades Eichmann 1962. Eller också Lyxhotell om du samarbetar. Så det blev Lyxhotellet då. Då hällde den där översen upp glas med vodka, fulla glas. I Ryssland dricker man väl vodka redan före lunch, eller hur? Överste Bergling, sa de. Så jag föreslår att vi skålar. Så sa de nästa råv igen. Hur menar du att deras metoder är annorlunda? Ja, självfallet. Vi har ju inte dödsstraff till exempel för mord, vilket andra har. Så det byggde på att han erkände själv för att man skulle kunna... Ja, precis. Det var det som blev effekten. Och sen kom vi till hotellet då, så småningom. Vid beachen, väldigt tjusigt. 15 våningar högt, tror jag. Och då tittade jag ut genom fönstret och där nere var en betonggård. Va? Och då sa han, var försiktig här, för det händer att fulla turister ramlar ut genom fönstren här. Det hände förra året, sa han. Och då sa han, jag glömmer aldrig, jag har inte L i den här förhörsdelen. I have a bone in my throat. Och det känns som att det ljuger, sa han. Då började förhören, fy faringen. Det var svettigt, men samtidigt var israelerna schyssta. Va? Så jag fick beställa vad jag ville från baren. Vinflask eller whisky. Bästa maten. Och när förhören gick bra bjöd de ut mig på lunch i Tel Aviv. Osoboko hette rätten, kommer jag ihåg ändå. Och förhören höll vi ner vid swimmingpoolen ibland. Rosévin och han satt och skrev någonting. Ja, då blev de ganska nöjda så småningom. Och då sa de att ja, det har gått så bra det här så nu ska vi ha lite fest ikväll på hotellrummet. Det kom några vackra flickor och sådär. Det var ju ofyllt, men vi drack lite vin och det var trevligt. Viktigast för Shin Bet hade hela tiden varit att ta reda på om Bergling även spionerat mot israeliska intressen under sin tid i Mellanöstern. Och när väl förhören var över sattes Bergling på ett plan med destination Köpenhamn. I Danmark möttes han av gamla kollegor från Säpo tillsammans med personal från danska säkerhetstjänsten. Färden gick vidare mot Sverige, där Säpo skulle ta över hela ansvaret för Bergling. Ja, och så stannade de vid järnvägsstationen och gick in och tog farväl av varandra. Under tiden så... hade de nyckeln i låset på Säpo-bilen och satte baksätet. Och jag hade 5000 dollar också. Jag tänkte om jag skulle ta och starta den här bilen. Åka till Ystad, där hade de hunnit. Men samtidigt vet jag att en spion på rymmen har de rätt att skjuta. Men jag ångrar ändå att jag inte tog den där chansen. Det skulle man ha gjort. Om jag visste vad som hade kommit. En svensk före detta FN-officer misstänks för spioneri. Han har gripits i Israel och utvisats till Sverige. Han misstänks för brott i Sverige, men han kan också ha ägnat sig åt olovlig underrättelseverksamhet under sin FN-tjänstgöring i Mellanöstern. Den allvarligaste spionhistorien sedan Wennerström-affären i början av 60-talet. Det säger man idag på informerat och ansvarigt håll till rapport om den senaste spionhärvan med den före detta polisen inblandad.
Man har nu material som visar att den anhållne har sålt hemliga uppgifter till främmande makt. I sitt arbete så har han haft inblick i mängder av uppgifter som rör Sveriges försvar. Men då fick vi höra att han har sålt ut hela kustartilleriet. Det är ofattbart alltså. Man pratar om Wennerström. Det var ju ett myggbett i förhållande till vad Bergling gjorde sig skyldig till. Ja, den senaste svenska spionaffären växer nu allt mer och mycket tyder på att den kan bli pinsam för säkerhetspolisen Säpo. Redan för 3 år sedan framfördes misstankar mot honom för spioneri. Anmälan togs dock tillbaka och saken utreddes aldrig. Ja, det var det. Hade man då ingripet då tidigare så hade det blivit ett fall för hade det gått åt skogen. Och det hade blivit rättsskandal och allt möjligt sånt där. Och vi hade varit med om så många saker så att det är bättre att vänta. Stockholms tingsrätt har alltså beslutat att häkta den ifrågavarande mannen. Mannen heter Stig Bergling och är 42 år. Han begärs häktad misstänkt för grovt spioneri. Ett brott som kan ge livstidsfängelse. Har man sålt ut bergrummen där många människor vistas i syfte att försvara landet? Och det sker ett överrumplingsangrepp där angriparen, oavsett vem det är, vet hur man ska ta sig in alltså. Och döda kanske ett stort antal svenskar i en enda räd. Jag tycker man ska se det i de banorna och försöka mäta det i de skador han har och den situation han har försatt Sverige i. Spionaffären rörde upp starka känslor hos allmänheten. Känslor som även kom att riktas mot säkerhetspolisen när det stod klart att man har flera chanser att agera tidigare mot Stig Bergling. Och även Bo Lindebert, som skickade sin rapport om Bergling under FN-tjänstgöringen på Cypern i slutet på 60-talet, skulle på nära håll få en inblick i hur Säpo arbetade. Man ringde från säkerhetspolisen i Stockholm till Uppsala där jag jobbade då och frågade, kommer du ihåg vad du skrev om Bergling? Ja, det kom jag ihåg. Det var väl inte positivt på något sätt, det vill jag nog påstå. Jag skrev vad jag kände. Och då så sa den här mannen att du ska skriva ner det här en gång till, allt vad du kommer ihåg. Ja, varför det? Ja, den här akten är borta ur hans personakt. Jag fick ta en tjänstebil från stadspolisen och åka ner och leverera den här. Sen hörde jag inte något mer av det, men sen rullade ju bollen på. Idag föll domen i målet mot den före detta Säpo-mannen Stig Bergling. Efter en rättegång som har pågått i 1,5 månad dömdes Bergling till livstidsfängelse för spioneri. Torsten Hallberg. Stig Bergling är den femte svensk som i modern tid fått livstidsfängelse för spioneri. Före honom finns Stig Wennerström, marinspion. Dygnet består av 24 timmar. Och 23 av dem var man inlåst i 2x3 meter, så kallad cell. Isolering, de har det som vapen, och polisen här. Men det var ju farligt det där. Det är skuggor som vandrar ut efter väggarna och man hör röster och, som pratar med en. Så då tänkte jag på stackars Wennerström som blev dålig efter bara några veckor. Vi har satt 39 månader tills läkarna ingrep och sen nu får det vara nog. Du är psykolog på Hall och har träffat Bergling vid flera tillfällen och idag så väljer du att gå ut och berätta om hans tillstånd. Varför gör du det? För att Bergling är dålig och för att han har helt enkelt fått slut på handlingsalternativ som jag bedömer det. Han befinner sig i en situation där han inte längre kan välja någonting annat än att fly vidare in i en, möjligtvis i förlängningen, en psykos eller att begå självmord. Men då hamnade jag istället i mentalvården så kallade det. Men det tog ju sig på fasta på att det kunde vara en rymningsgrej. Så du får åka till Västerviks fasta paviljong i Västervik. Och det var det värsta som fanns på den tiden, 1982. Det var grejer det. Och i mottagningen så fick jag ligga en vecka i en säng i ett rum med tredubbla dörrar. Jag fick bara mat inom en lucka. Jag visste inte om det var dag eller natt, för klockan hade de tagit till mig. Men efter en vecka ungefär så blev jag utsläppt då. Fick ett rum in i sjukhuset, om man ska kalla det sjukhus. Och där blev det tvångsmedicinering då, mot schizofreni som jag aldrig har haft. Det var ju bara hallucinationer för isoleringen jag fick. Och det var ju Säpo som styrde de här medicinerna. Nocinan, Haldol, Trilafon, bara de tre. Tittar man på biverkningarna då kan man ju hälsa hem. Så att det var ju inte klokt det. Ja, nu börjar jag bli riktigt dålig. Jag tänkte begå självmord. Vad har Säpo för makt över en dömd spion? Ingen. Ingen makt alls. Det är Folkvårdsstyrelsen. Rätt och slett. Men vad kan Säpo göra då? Säpo kan begära att få tala med dem. Kan begära att de inte släpps ut på promotion och sånt där. Det är bara sådana här marginella saker.
i sak ingenting. De skyller på säkerheten bara, så kommer de vart de vill. Det var såklart att jag mår dåligt. Så där fick de sin hämnd. 1983 ansåg man till slut att Bergling inte var i behov av ytterligare vård. Och samma år kom han till Norrköpingsanstalten. Så småningom skulle vistelsen där genom möjlighet till permissioner. Och redan på ett tidigt stadium fick han tillåtelse att ta emot besök. Det var Elisabeth då, hon var en barndomsvän till mig. Hon kom och hälsade på fängelset i Norrköping. Och allt oftare kom hon ju. Så att vi började på ett ganska tidigt stadium att planera och sticka. Relationen utvecklades och 1986 gifte sig paret. Stig Bergling bytte namn till Eugen Sandberg. Och genom de många besöken gavs tillfälle att planera. Det gällde att manövrera in sig i en situation så att jag fick permission hemma hos henne. Vad det byggde på, i Rinkeby. Jag kunde varenda färglinje utan till och när månen gick upp och ner. Och jag hade ju kartor och tidtabeller och allting på väggarna i cellen. Men vakterna tyckte bara, det spelar ingen roll. Det håller väl ihop putsen, för den är så dålig i alla fall. Jag sökte ju nåd flera gånger och fick avslag. När Elisabeth sa, nu måste vi funda på rymningen för att nu börjar det se för blek ut. Och det var då vi låg i duschrummet på besöksrummet och pratade. Den där duschen hade vi på för fullt. Det störde ut eventuella mikrofoner. Det kom en vakt in och tittade till oss. Vad håller ni på med, så? Ja, det ska du inte veta. Han bara skrattade. Och jag pratade med Elisabeth och fick de sista instruktionerna. Nästa gång när jag kommer hem, då sticker vi. Och det tyckte de var bra för mig. Jag började se vilsen ut. Det är drygt en månad sedan Stig Bergling fick avslag på sin senaste nådansökan. På morgonen har han lämnat Norrköpingsanstalten tillsammans med en tillsyningsman från fängelset. Under dagen har Elisabeth anslutit sig till sällskapet. Och på kvällen äter alla tre middag på restaurang Stallmästargården. Efteråt följer tillsyningsmannen med paret till lägenheten i Rinkeby. Tanken är att han där ska lämna dem vid 23-tiden för att återkomma dagen därpå och hämta Bergling. Vi skulle sova några timmar innan vi skulle åka. Och jag hade ju klurat ut att hissen gick ända ner i garaget, va? Och genom garaget kunde man ta sig ut lite på sidan om porten. Så Elisabeth gick med två väskor och sin peruk och kontaktlinser, glad i hågen. Gick alldeles framför näsan på Säpo som satte bilen bakom porten. Efter 20 minuter så började jag gå till parkeringsplatsen som jag hade kommit överens om. Och just när jag ska ta ett språng framåt så kommer en svart Saab och ställer sig bakom hennes bil. Och hon fattar galoppen och drar iväg med en rivstart och åker där. Och de följde inte efter. Och där stod jag i min tönt kostym, keps. Och så sprang jag. Jag var väldigt vältränad, för jag hade månaden innan hade sprungit 1000 meter varje promenad på Norrköpingskåken. Så jag sprang i riktning mot Tensta. Jag visste inte att det var Tensta, för jag hade aldrig varit där. Klockan var väl 1, någonting sånt där. Då såg jag E18, för den kände jag igen. Och då kom en ledig taxi efter en minut. Och jag hade inte min hoppat in i bilen förrän det kom en Säpo-bil. För de hade kollat alla bilar som rörde sig till Tensta och Rinkeby. Killen som körde tittade in i... Jag satt ett fyllo med keps där och jag hade glasögon dessutom. Så att jag bordade körningen till Djursholms Ösby. Där steg jag ur. Och sen joggade jag 5 kilometer till Djursholms torg då. Där ser jag ingen bil alls, för det var dimma. Och så plötsligt ser jag någonting som blinkar under en stor ek. Då var det Elisabeth som satt i Volvo. Då lastade vi ur allt bagage till Opel Skånan som stod där. Och den var ju snabb. Om det hade behövs. Men det gick ut på att vi skulle köra sakta och lugnt. Hastighetsbegränsningarna skulle hållas. Så vi kom till Grisslehamn flera timmar innan färjan skulle gå. Så vi sov lite i bilen. Elisabeth köpte biljetter. När hon kom tillbaka kände jag inte igen henne. Det var någon som knackade på rutan. Vem är det där, tänkte jag. Så bra maskerad hon. Och styrman på båten sa, nej, ni kan sova här under däck. Ni är så trötta, så fortsätt att sova. Här är Morgonekot onsdagen den 7 oktober. Den spiondömde Stig Bergling har rymt. Han avvek från en permission igår och är fortfarande på fri fot. Regeringen anser att det är oerhört allvarligt det som har inträffat. Det är inte tillräckligt med några symboliska åtgärder, utan vi måste gå till grunden när det inträffar. Är regeringen utan skuld till inträffandet? Ja, det anser jag alldeles klart. Kriminalvårdsstyrelsen är ansvarig för intagna på kriminalvården. Så säkerhetspolisen svär sig fria från ansvar för hans försvinnande? Ja. Nu så här i efterhand, var det ett misstag att ge Bergling permission under sådana här former? Ja, det är klart att när man har facit i hand så kan man ju inte hävda annat. Det vore ju besynnerligt. Det är en landsförrädare. Det är en av de två värsta landsförrädare vi haft i Sveriges moderna historia, som nu bara promenerar iväg. Hur ser du på det? Ja,
Man får inte svära i tv, men det är pyramidalt klumpigt. Alltså. Pyramidalt klumpigt. Det har gjort missbedömningar och kanske till och med fel. Det står väl helt klart. Dessutom fick han ytterligare försprång eftersom rikslarmet utgick först 10 timmar efter att hans försvinnande upptäcks. Från alla lägenheter i fastigheten kan man ta sig hit ner till det underjordiska garaget. Och härifrån finns det flera alternativa flyktvägar. En av dem är den här nödutgången. Då kommer man ut på en helt annan sida av fastigheten än den som är möjlig att bevaka med en patrull om man samtidigt ska bevaka huvudingången. Det behövs inte ens en nyckel. En kraftig skruvmejsel räcker. Vad vet ni just nu om var Stig Bergling befinner sig? Det vill jag självfallet inte säga, men i inledningsskedet och för vår del här vet vi ju relativt lite, knappast någonting. Samtidigt som tillsyningsmannen från Norrköpingsanstalten återvänt till Rinkeby för att hämta Bergling hade paret klivit in på det ryska konsulatet i Mariehamn på Åland. Där hade den oannonserade ankomsten utlöst febril aktivitet och Bergling och hans fru Elisabeth instruerade snart att med färja ta sig till det finska fastlandet och vidare mot huvudstaden Helsingfors. Då såg vi ryska ambassaden. Det var som en fästning omgärdad av en mur. Va? Där inne arbetade 1200 personer. Vi fick en hel lägenhet på handelsavdelningen där. Och egen kock, han lagade hummer på kvällen. Och vin och grejer. För de visste inte om någonting i Moskva än. Så vi fick vänta en hel vecka på handelsavdelningen där på ambassaden. Under tiden lyssnade jag på svenska nyheterna på kortvågen. Den bil som polisen alltså tror att det efterlysta paret Bergling Sandberg kan ha använt vid sin flykt hittades idag på en parkeringsplats utanför Helsingfors. Det finska tv-företaget Mainos hann ta några hastiga bilder av bilen innan den finska polisen boxerade bort den för att undersöka om den verkligen körts till Finland av paret Bergling Sandberg. Där finns flera stycken resväskor som innehåller då klädespersedlar och personliga tillhörigheter. Ja, vi får inte utesluta att bilen har planterats i Helsingfors för att så att säga ge intryck av flykt i en viss riktning, men att de i själva verket har tagit vägen någon helt annanstans. Nya och enligt polisen mycket trovärdiga vittnesuppgifter gör nu gällande att paret Stig Bergling och Elisabeth Sandberg nu befinner sig i Sverige och sannolikt håller sig gömda någonstans i eller närheten av Stockholmsförorten Djursholm. Det var ju roligt att de irrade omkring Djursholm och Esbjörn Esbjörnsson gav order hit och dit och letade efter någon som inte fanns. Fru Sandberg sågs förmodligen av ett mycket trovärdigt vittne vid 2-tiden i söndags. Ja, i alla fall så skulle vi åka då vid, om vi ser, klockan 10 kanske på kvällen. Och den vevan skulle alla bilar som fanns i garaget åka ut och in va, för att förvilla eventuella förföljare. Jag skulle ligga i bagageluckan och han körde med rasande fart genom Helsingfors. Det var kullersten. Jag höll på att förlora hörseln nästan. Men jag hade frågat vad som hände om vi blev stoppade då. Ja, vi har en följebil, sa de. Om vi blir stoppade ska vi låsa alla dörrarna. Så väntar vi på följebilen. Vad ska de göra då? Ja, det ville de nog inte veta, så. Nej. Så fortsatte vi. Det var 20 mil till ryska gränsen ungefär. Som vanligt så lämnade ryssarna över några vodkaflaskor till gränspolisen. De stod och skålade där, hörde jag. Sjöng lite grann. Och sen hade de till en militärchef något häftigt papper för att jag hörde en bom gick upp och klackar slogs ihop. Så rullade vi in på Ingmansland. Så stod vi mitt i tystnaden. Det var klart, stjärnklart och ruskigt. Och så gick alla ur bilen. Och ryssarna gick åt ena hållet och Elisabeth blev stående ensam på andra sidan. Då gick jag till Elisabeth och sa, fan, ska de skjuta oss nu? Så det var kusligt. Och jag hade inte hört vad de hade sagt i Moskva. Bara att det var klart att vi kunde åka. Men de kanske tänkte dumpa oss, det vet jag inte. Militärattachén, en av dem, han gick och hämtade en dokumentportfölj. Öppnade locket, det var kusligt. Och urtog han en vodkaflaska. Och gurka och korv och hela köret. Och så sa han, skål. Välkommen till Sovjetunionen, Stig, sa han. Middag här är aktuellt med en extra sändning i anledning av att justitieminister Sten Wickbom för en timme meddelat att han begärt avsked. Att den livstidsdömde spionen Stig Bergling kunde avvika i samband med en permission är allvarligt. Jag har med anledning av detta hos statsministern hemställt om att få bli entledigad från uppdraget som justitieminister. Nöjd tycker jag är fel ord i det här sammanhanget. Det som har inträffat är en skandal och en tragedi för svenskt rättsväsende. Nu gör Sten Wickbom det enda anständiga. Kriminalvårdsstyrelsens generaldirektör Ulf Larsson avgår. Ett beslut som fattades efter det att han samtalat med den nya justitieministern Anna-Greta Leijon tidigare idag. Före justitieministern Sten Wickbom var dagens huvudperson när riksdagens konstitutionsutskott höll sitt första offentliga förhör idag. Att släppa en som är dömd till livstid, det går ju inte. På permission. Oj, oj, oj.
I andra länder så är de hängda eller skjutna direkt för spioneri, oavsett vad vi tycker. Och här är vi mänskliga och ger dem fängelse, men vi måste inte behöva ha permission för det. Nej, egentligen ja. Det var många tankar som rusade genom huvudet då. Som vad då? Ja. Lite primitiva tankar. Du borde ha en riktig dagsedel som du aldrig glömmer. Vi kom ju till Moskva då på natten till vår blivande bostad. 17 våningar högt hus. Och sen fick vi en förbindelseofficer. Och han visade sig runt i Moskva med omgivningar. Men jag märkte att han ställde en massa frågor samtidigt. Hur jag kunde lyckas fly så lättvindigt. De var övertygade om att Säpo hade finger med i spelet. Men ju längre tiden gick desto mer trodde de på mig. Efter 3 månader var de klara. Då blev det en stor fest med lägenheten med oxfilé och vin och vodka förstås. Och så var det min gamla kontakt från Beirut, överste Nikiforov, Alex Nikiforov. Och det var ett kärt återseende, för han var ju trevlig. Vilket fall mot mig. Så småningom kom det att föras mellan Elisabeth och honom. Hon kom ju att bli med dåliga samvete, Elisabeth. Hon hade 4 barn hemma som väntade på henne. Väntade på något meddelande i vilket fall. Men hon fick aldrig ringa eller skriva, eller ändå mindre träffa dem. Ryssarna var stenhårdare och alltid njätt. Om paret Sandberg faktiskt tagits emot av sovjetmyndigheterna får de säkert bereda sig på några års karantän, gömda och förnekade av det officiella Sovjetunionen. Osämjan mellan Elisabeth och Berglings sovjetiska uppdragsgivare skulle till slut resultera i att paret förflyttades till Ungerns huvudstad Budapest på hösten 1988, fortfarande under sträng kontroll från ryssarnas sida. Där verkade vistelsen bli bra till en början, men i slutet av 80-talet hade det hittills så mäktiga sovjetimperiet börjat falla sönder. Zgodos dykhaju. Ja. Zarabatuem deni. Na chto my budem kuplyat? Rätt vad det var så fick vi ordet att nu skulle vi lämna Ungern. Jubel i Budapest, ett nytt Ungern bildat. Den kommunistiska folkrepubliken avskaffad på historisk dag. Och så landade vi i Bukarest sen. Och det var nästan panik. Det visade sig att det var sista planet från Bukarest som gick. Sen kom revolutionen. Det verkar inte längre råda någon tvekan om att revolutionen mot Ceausescu kommer att lyckas. Så kom vi till en stor militärflygplats i Moskva så småningom. Och det var ju som om hela världen skulle, alla flygplan från hela världen skulle landa på den här flygplatsen. Det var en militär flygplats. Och det kom aeroflottkärror från hela världen. Diverse spioner som jag kunde få se. Mörka glasögon och limousiner mötte. Och då sa Elisabeth, gå ur och titta på ditt liv nu. Här har du ditt liv. Då kände man sig ganska ruskig. Då kände du dimman trängde in under åken. När Berlinmuren öppnades i natt ungefär vid midnatt trodde många att det inte var sant. Och många grät av rörelse. De var chockade att det plötsligt var möjligt att gå över till väst. Ничего не получится, если порушим сейчас союз. Ничего не получится, уверяю вас. 100 000 moldaver jublande emot beskedet att deras republik nu utropat sin självständighet. Och därmed har mer än hälften av sovjetrepublikerna nu förklarat att de lämnar unionen. Kreml förbereder sig för maktbytet. Om 2 veckor halas sovjetflaggan för sista gången över maktens centrum. Jag tror att det är det. Imperien inte kommer. Det är konstigt filmen. Så att då fick vi 4 länder att välja på. Det var Egypten, Algeriet, Sydafrika och Libanon. Jag kände till Libanon bra, så det var ingen tvekan vart vi skulle åka. Sovjetunionens definitiva kollaps i början av 90-talet innebar sämre möjligheter att placera paret i någon av de forna satellitstaterna. Istället fick Berling åter sig Libanon i slutet av det inbördeskrig som varat i 16 år. Där togs han och Elisabeth emot av brusledaren Walid Jumblat. Det var honom vi skulle ha som stark man omkring oss. Och han var verkligen stark. Han hade fått all utrustning och officerare från Ryssland under kriget. Han hade som ett litet rike för sig där. Som ett litet furstendöme. Och det var sista månaden av kriget som vi kom dit. Och själv fick jag en post som Jumblats säkerhetsrådgivare. Det var ju oerhört spännande när freden hade kommit och hur de skulle organisera. Var finns de? Sveriges mest jagade par.
Ena dagen är det Finland, nästa Helsingborg. Och igår blev plötsligt Malmö aktuellt sedan en polis sa sig ha sett Pojt Berling i en finsk bil. Storspionen Kim Philbys begravning i Moskva igår. Bland gästerna fanns, kan man förmoda, många i samma bransch som han. En fotograf från nyhetsbyrån Reuters tog den här bilden. Titta på mannen i profil lite till höger om mitten. Är han inte misstänkt lik vår egen spion Stig Berling? Ända sedan flykten 1987 hade spekulationerna varit många om var Stig Berling kunde tänkas befinna sig. Men få hade föreställt sig att han nu levde här, i en lägenhet i Libanon. Berling hade börjat trivas ganska bra i Jumblats inre krets. Men inte heller vistelsen i Libanon skulle förbli problemfri. Elisabeth hade ju cancer, va? Och vi undersökte henne i Libanon, men de kunde inte se riktigt för lungorna var så mörka. Va? Så att det var beläggning på dem. Mitt dåliga samvete blev ännu starkare. De fick fortfarande inte ringa barnen. Och jag jobbade ihop med milisledaren, överste Harb. Harb betyder krig förresten på arabiska. Och han lät mig förstå att nästa gång som jag träffade med ryska kontaktmän så skulle de ta Elisabeths pass. Och så tittade han på mig och sa att underförstått att det är bäst ni sticker nu. Och jag förstod i vinkeln och jag gick och berättade för Elisabeth. Så nu gör vi upp en plan och sticker härifrån. 7 år efter den spektakulära flykten från Sverige lämnade paret Berling återigen allting bakom sig. Men båtfärden den här gången gick från Libanon till Cypern. Så småningom ringde jag till Säpo då. Nej, ring imorgon igen. Vi har inte tid med en turist till som ringer och säger att han är Stig Berling. De sa att det var hundratals som hade ringt den här sommaren och sagt att han var Stig Berling. Och då blev det samma sak igen. Då sa han, ni får ta hit Arnfors som var förhörsledare. Vi kände till saker som, ja, det var ju saker som bara han och jag kunde känna till. Va? Och då sa han det, ja vi fick ner någon man till Cypern, det är helt säkert. Då kommer inte jag, då blir jag politisk asyl på Cypern. Så vi kom överens om att inga handbojer, vi köper egna biljetter. Men så småningom så kom vi ut till Arlanda då. Då var det falska engelska pass. Då säger jag på stod lite på sidan om och vi gick ner från en annan trappa. Och Elisabeth identifierades, hon var ju fri då. Men jag fick återse Kronobergshäktet. Spionen i häkte. Efter 7 år på flykt så kom Stig Berling till Arlanda sent igår kväll där han greps av polisen. Efter 7 år på flykt så sitter alltså Stig Berling, eller Eugen Sandberg som han heter, återigen inlåst här på Kronobergshäktet i Stockholm. Den spiondömde Berling kom i natt till Sverige och Stockholm. Är det forna Sovjet, nuvarande Ryssland, som har varit hans uppdragsgivare och hållit honom under armarna så att säga även under flykttiden? Det kan jag inte kommentera. Han gav sig iväg. Han trodde väl att det skulle vara bra. Men han har hela tiden vetat att han har befunnit sig på flykt från den svenska rättvisan. Och den svenska rättvisan, vare sig juridiskt eller politiskt, skulle aldrig komma att ge upp. Är det lite genant för svenska polisen att Berling måste komma hem alldeles själv? Det får vi naturligtvis acceptera. Att han har ju uppenbarligen haft professionell hjälp att gömma sig. Vad säger han om att vara tillbaka här? Ja, han upplever väl i stort sett en befrielse över att vara tillbaka. Att det här är över nu. Och det som kanske bekymrar honom mest nu, det är väl vad han kommer att placeras när han lämnar häktet. För i och med att han har rymt så är det ju en självklarhet att han inte heller får bli fri. Det är ju en klart försvårande omständighet. Vi premierar ju inte människor som rymmer. Det är självfallet med den allra största tillfredsställelse som vi noterar att den livstidsdömde spionen Stig Berling åter befinner sig inom lås och bom. Än en gång fick Stig Berling åter sig Hallanstalten där han placerades efter domen 1979. Hans hustru Elisabeth kämpade mot cancern och målet nu var att till varje pris bli benådad och därmed få livstidsstraffet tidsbestämt. I botten finns att han har gjort sig skyldig till ett av de absolut värsta brotten. För pengar har han varit beredd att sälja ut svenska folket. Varför är du så föraktfull för att det finns mänskliga hänsyn att ta? Stig Berling är en människa. Du vimsar ihop flera saker på en gång som vanligt. Å ena sidan synd om resonemanget, men det är så att det har faktiskt ingen betydelse. Det är väldigt otrevligt att sitta i fängelse, kan jag intrycka. Då har vi med oss Stig Berling direkt från Hallanstalten utanför Södertälje. Stig Berling, du har angett det faktum att du återvände på egen hand så att säga, till landet som ett skäl för att du ska få nåd. Vad är det som gör att det talar för benådning? Ja, det är ett av skälen jag har med en nådansökan, att jag verkligen kom hem för att klara upp allting en gång för alla. Ångrar du dig idag och det du har gjort, Stig Berling? Ja, annars vore man väl ändå det naturligtvis. Regeringen fortsatte ju att säga nej till mina nådansökningar naturligtvis.
Men jag gav inte upp utan jag fortsatte att skriva. För Göran Persson. Men då blev det ju ny minister istället. Jag tror Göran Persson hade varit statsminister 14 dagar när han tillstyrkte nålen. Regeringen ansåg att tiden var mogen att fastställa straffet till 23 år. I och med benådningen 96 tidsbestämdes Berglings livstidsstraff till totalt 23 år. På det fick han halvtid, vilket innebar att han inom kort kunde vara en fri man. Då skrev jag mina memoarer och pengarna jag fick in på det betalade jag cancervården för Elisabeth. Och det var en bra ett halvår ungefär, men sen kom cancern tillbaks, skelettcancer, då var det ju kört. Men hon fick i alla fall en tid och det var bra att jag kunde betala allting med memoarerna. Så fick inga pengar för utan jag fick kronofogden på mig istället. Men det var det värt tycker jag. Hon fick lite leva med sina barn hemma. Så. Det var bra. Strax före klockan 8 i morse kunde den förra spionen Stig Bergling lämna Asptunanstalten som en fri man. Vad ska du göra nu? Ja, vi ska se vad som händer på stan först. Så vi har bilen som vår borg till att börja med. Stig Bergling, fri igår efter 11,5 års fängelse för grovt spioneri. Det blev inte livstid. Nej, och det hade jag nog inte tänkt när jag kom hem frivilligt heller 94. Har du sonat brottet? Ja, det tycker jag absolut. I och med att jag har lagt alla kort på bordet också. Och sen har ju... Jag får nåd av regeringen. Och regeringen representerar ju svenska folket. Så att i förlängningen så har jag sonat det för Sverige så att säga. Det var helt andra värderingar när jag började med det hela. Det var det kalla kriget. Och det var väldigt viktigt med underrättelsetjänst på den tiden. Så att det inte blev någon missförstånd med den här stormakten. Utan att den hade fungerat så hade det blivit tredje världskrig. Det är övertygad om. Men dina kollegor, du har ingen känsla för att du möjligen har förrått dem? Nej, inte nu. Det har jag inte längre. Och inte då heller? Nej, det var ju ett spel liksom, så att det fortsatte. Det är klart att det är väldigt allvarligt förräderi att vara så okamratlig. Att han sätter sin egen organisation och sina kollegor i den situationen. Men vad ska man vänta sig av en förrädare? Och om det har växt in i straffet, det vet jag inte. Men det borde ha gjort det. Jag har aldrig känt så starka känslor. Aversioner mot någon. Hat. Ilska. För jag blev förbannad alltså. Visst kan det i många fall vara så att människor som hade med honom att göra och efteråt fick reda på vem han var omedvetet eller medvetet något friserar sin uppfattning när de beskriver honom. För att skydda sig lite grann och behålla sin egen prestige, sin egen självkänsla. Det kan det vara. Vi blev ju så lurade av honom. Stig Bergling lever idag ett tillbakadraget liv med ny identitet. Han bor på ett äldreboende i Stockholmstrakten och får kontinuerlig vård, bland annat för Parkinsons sjukdom som han utvecklade under tiden på flykt. Hans spioneri kom att kosta Sverige enorma summor. Själv tjänade han 68 000 kronor på sitt handlande. Men förlorade samtidigt vänner och kollegor som för alltid skulle vända honom ryggen. Jag har alltid varit en enstöring nästan, va? Så jag lider inte så mycket av att inte ha så mycket vänner. Jag har alltid velat gå min egen väg. Och det är rätt skönt. Här skulle man kunna tro att berättelsen om Stig Bergling slutar. Men det finns ett oavslutat kapitel och ett nytt spår i historien om Stig Bergling. Än idag råder oklarheter kring Berglings befattning på Säpos spaningsexpedition där han placerades i mars 1976. 3 år innan avslöjandet. Ja, jag gick och funderade på hur jag kunde hamna där egentligen. För jag hade inte så himla stor erfarenhet av Säpo och jobba. Men hur jag kunde hamna just på den positionen, det var den farligaste av alla på hela Säpo. Och där sitter jag. Och vad tror du att det tyder på? Ja, att det finns någon mer förstås. Någon ytterligare spion? Ja, just det. Då så frågade man om jag inte ville ta över spaningsexpeditionen. Ja, jag visste inte vad jag skulle säga. Jag tänkte på konsekvenserna. Jag har många gånger funderat på om det inte var så att jag fick hjälp. Alltså. Men det har aldrig utretts någon gång. Och även Bo Lindebert har haft funderingar genom åren. Det gäller de märkliga omständigheterna kring den rapport om Bergling som Lindebert skickade från Cypern
och som senare visade sig ha försvunnit på Säpo. Den här killen som ringde mig uppgav att vi är ju 15 stycken som har skrivit liknande papper och de är borta. Och du ska skriva ner det här en gång till. Den här akten är borta ur hans personakt. Ja, jag blev oerhört förvånad. Men samtidigt blev jag så stärktes jag ju i min tro att där han fan är det som ligger bakom det här. Han måste ha haft ordentligt med hjälp i Sverige. Men att det skulle funnits ytterligare en spion inom organisationen som skulle ha skyddat Bergling är inget som Säpo själva vill kännas vid. Jag tror inte. Men jag tror ska man inte göra det. Kan man göra andra helgedomar, men det är osannolikt. Men Bergling minns flera händelser. Bland annat en i samband med hans ankomst till Moskva efter flykten. Då ryssarna till en början misstänkte att Säpo hade iscensatt hela rymningen. Men jag märkte att han ställde en massa frågor samtidigt. Hur jag kunde lyckas fly så lättvindigt. Vi ska kolla med våra kanaler på Säpo, sa han. Jaha, tänkte jag. Gör det. Och de kollade tydligen för så småningom så trodde de på mig. Men redan för 3 år sedan framfördes misstankar mot honom för spioneri. Anmälan togs dock tillbaka och saken utreddes aldrig. Ja, det är väl lika bra att du fortsätter med rusroten. Du känner ju till det som gammalt. Och det var ju som mecka för en agent naturligtvis. Det var inte klokt. Skyddsängeln flaxade med vingarna. Och har man en eventuell vän så forskar man inte det.